Hans Edvard, förra bästa balkor. Är du samtidigt vid du som domarna och avskårarna här var valt ikväll? Jag vet inte vad kriterierna är det där för att vara förra bästa balkor, men jag har favorit. Jag är ordla på fotboll till att jag har alltid dam ordla väl till han som tar just och de som redan väl hur provocerande och hur lärande man kan vara på samtidigt. Och talet har haft alla tiden, men jo för helvete har det ett mega så skär klapp till ordla fight. Och det kanske är ett punktum för ett händigar och att tycka. Ja, helt klart. Neck för henne var så starta och jag alltid att det var liksom störst punktet till det stora till 24 hända. Vi nu vi har haft för torsdagen nu och vi har just en vi har spalt ordla väl torsdagen och ta torsdagen mest. Så tar Tyskland, Polen, Ukraina och att London runt vill det ha på nu knappt ja. Och det är ordla skek och det dejligt. Men så nu i mars månad i nästa år får vi så till USA och så får vi igång för helt nytt äventyr och tar vi det helt annat så där ta hoppa vi då träffar vi det här som gör det då. Men tal säga att det som att The Dreams som börjar jag först kom så för lite angst och ängsta fortsätter bara. Ja. Alltså jag vill säga att jag för jag tror att det är en sorts sti av marschen att som hallå. Hej. Det är kamera. Cheers väl. Varsågod. Fuck up. Ja, det är awesome. Tusen tack. Så vad det galla? Ja, tack. Nej men korrekt. Ja. EU blir ju du känner. Vi Nej, men det är skekt fast blir jag förskon och det är skekt. Det är en läroprocess för sig själv. Minst det att tar vi körda först att ta tog jag vid vill det ha att först skulle matcha där vi var heel och att vi så vi körde tonlike och tvärs och ta var så illa danska ta det samma om att så vi vill att du matcha till eller vill att du få folk att matcha till vi var till ta rycka i rättla väl och ta en helt ny chans som är i Danmark ta Rika ordar väl och så får vi till att önska och det önskar att det vill liksom till att alla jag ger det så för början tror jag men jag har haft att säga att det som vi har gjort till att den är att sti att den ta förska ta sti vi står och gå till där point ja men så då det att du just har gått och så för lammarskar och kör några danskon så betyder det att du just har gått att du klarar det väl och ta rika gjorde väl och så tar vi ett för danska och danskarna tar ju gjorde väl mot så när man wait dude alltså men så har vi förhövt just och skott så tar rika är extremt väl danska och det är så att alla köra framöver till ängst och heter att vi är sån en trin till det stora så vi har atlat som tränar så nu är det som jag vet ikväll att det är då bästa förspelgrund och som du säger själv så är det äckliga väl mottagna i Tyskland och Österrike där spalt såna kan är det generellt en positiv respons kring det som heter The Dreams. Ja för helvete och hallå det är det är raskig Dreams är att vara en sån balker här bara inte vi har kort redan inte på att jag ska vara helt armend allt det som du har från Dreams är en sån jag ska hänga samman allt det som du det som du lever om det alltså du livsstil ska hänga samman vid din tonlight vet du och TV och i alltid att vi tar orda läkna orda väl just här vi öppnar så där just det var ju vi där unga det brott en drastisk stil att vi har just nick såna liksom vi söker det andra som för exempel att här var det en sån
Här är reella underelement då i Sasa, Nissanini, två alla det är fattiga. Men två att allt sån är från Dreams Simon från Dreams komedien är att göra det så så. Det var det till allt vi en uppbyggan till en sorts ting. Och det står att inte ska i början komma och det ska komma neck mer nu. Så Och det märker det är nu törsle vi tar tid hit upp för Halmstad balkar som Tokyo Hotel och Ja, för helvete. Tokyo Hotel är att alltså det är så stora balkar. Vi tycker att nu kvärt har lite att sån är så gross så. Det var god att se. Vaska. Alltså Tokyo Hotel. Tar spalte den fantastiska sangen. Och kör så är det då vi. Ja, nej, jag spelar vi Blackburn. Det är som Blackburn. Nej. Om sitter går lägger. Pycon. Jag vill så om Blackburn men inte. Det är fighting. Ja, tack för det. Vi får mot Newcastle så står så tryck. Oj, jättemar. Tusen tack för det. Asch på dem. Super. Jag ska få över. Asch på dem. Tack för det. Tack. Hamsaren. Vad signar? Hamsaren. Allt. Ja, jag har inte ansvar för det. Jo, det är det inte. Tokyo Hotel. Ja, men det var ordet fatt blev så. Och det coolt. Vi alla i batchen blev rättla pengar för det kvarter blev ner och liksom tar det så jävla center. Och bara så jävla stotta toy eller så att i Amerika att allt kör så jävla väl så där men tar jag vinner såna måna för när det så nästan där sagt bara en jävla fitta mat. Men vi hörde Orla så säga att det är ta to upp hittar för en så stor boll. Och tar vi totalt acceptera och till snäga sort drama över att Hollywood tar ut en pissvanlig supportspalt kan lägga. Så alltid är man rätt lägga oss det att jag heter man ska alltid minnas till Dreams is just Dreams is just en steg i Herbant och vi övar ju ut i en garage ute i Arjabo att fast och det är ett så kökkensurka naturligt och ordentligt produkt fast men kanske till Tokyo Hotel produkter till oj så fint det vi också producerar och det vi alltså typ det vi öla temperera som man ser om choklad. Alltså till öla fint fast men oh my god. Seriöst? Är det? Jag hoppas att filmen inte att det ska vara. Ja. Alltså det var så några fall då jag tror. Ja, tack för det. Super. Tror bara andra ger att ta vi och kväll det som väl chillen så det var. Men det kanske näka det bästa på vän vi. Oh my god, kan du se alla där? Det är ett skitlord där. Jag vet ju men det är örlogskäk. Super. Jag hade säga super, ja. Ända vi en tal i flanna. Skitgott. Ja.